Simona Petersen, första av athlon till lucka vi släpper sig någon. Tack för det. Jag hade att det sa under dysten att du vill det rävliga gärna vinna i det. Det gör det. Det gör det. Ja, och du blir så vald till bästa spelare i Tjaldur i finalen. Det var en högre röst nu. Ja, jag gör det allt bästa i det som jag kunde. Så ordentlig glädje. Var blev dysten så som du vantade för att bli va? Det började nog så väl och kom nog skötte sen framom. Var det du är vantad? Jag vantade dyster. Det är nog så jämnt och det gör det faktiskt. Bara vi är ordentligt ändrar. Och där vi får från Ronavik och säger vi får inte ha emot andra steg. Så gör det vi. Och i 2019 där Tjaldur var och stjärna matchfinalen. Då spelade du stjärnan och spelade du Tjaldur. Är det något särskilt att vinna första för vi i alla? Bara mata ganska bara annars. Nu är du Tjaldur och det gör det bästa. Ja, och hur ska det firas? Det var först vi färra Ronavikar. Halda vi bara halda samma vi likvalt. Tack för det, för till lucka. Tack för det.